Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag går till bussen på morgonen. Det är lite stressigt just nu. För klockan är 7.08 typ. Så på morgonkvisten. Ja, jag tänker på en sak nu. Typ gå och vlogga. Det blir lite pinsamt typ. När man vloggar ute. Så man vloggar alltid till bussen. Det är typ det vanligaste jag brukar göra. Och jag är lite trött ändå. Fast jag vaknade 6 igen på morgonen. Och nu är jag på väg till bussen. Som vet. Ja, förlåt att jag har den dåliga vinkeln i här vloggarna. Jag ska visa lite så här. Jag vet inte varför jag inte visar någonting. Det är lite tråkigt att se bara här. Och det är lite stressigt nu till bussen. Ja, för nu är jag väg och jag till bussen så jag hinner det. En gång så jag precis med bussen på morgonen. Att den stod och väntade vid trafikhuset. Så jag nästan missade. Men då hann jag ändå. Ja. Så ja. Ja. Det här är ju redan sett att jag har klippt på mina ytterkläder. Den kom ju före den här så. Ja, det var en fiskmus. En liten sommarvlogg också blir det. För att det är ju sommar igen och det är inte ens kallt. Det är ganska skönt ute. Ja. Och det är inga månader. Väldigt tomt. Vi skyndar oss över. Nu kommer det bil. Ja. Det kliar lite på foten. Men ändå. Vi får väg till bussen. Som vanligt. I en video. Inte som vanligt i en video. Men vad händer med ljuset? Så, men det är den där solen som står lite nu när jag ska vlogga. För jag blir lätt men för mig blir det svårare att vlogga. Det har varit lite så. Ja, lite om man är i skuggan. Ja. Men då vill jag tacka för att ni tittar på den här vloggen också. Så säg gilla, kommentera, prenumerera och ring för att kunna dela. Så missar ni alla nästa video. Vi får se om det blir en storytime. Vem vet? Så jag var det. Ja, hej då!